Tja, det är jag som är Keo. För ungefär ett år sedan så gjorde jag en video som jag kallade "Ja, jag hör alltid låtar fel", där jag berättade om olika fellyssningar jag haft genom tiderna när det kommer till olika låtar. Ja, vad ska man säga? Det har gått ett år, jag har blivit äldre, jag har tagit studenten, jag har möblerat om i mitt rum, jag har lärt mig göra kullerbyttor. Men jag har banne mig inte lärt mig att höra låtar rätt. Fast jag menar, kom igen, det är ju faktiskt inte svårt att mista sig ifall Selena Gomez sjunger om grönsaksdiarré. Jaha, ni förstår inte vad jag pratar om. Ja men varsågoda och lyssna här. I'm on a 14 carriage. I'm 14 carriage. Men det enda jag kan höra är bara det här. I'm 14 carats. I'm 14 carats. Är med på riktigt, kära Selena. Jag tror du måste söka lite hjälp, va? Det hade varit good for you. Good for you. Good for you. Good for you. Wow, årets humorkanal 2016. Wow, årets mest oförtjänta pris. Och nu tänkte jag att vi skulle prata lite rumpa. Rumpa. Alltså menar bara, har ni sett Kardashians bakdelar? Åh gud förlåt, jag pratar om Kardashians i varje video, jag måste lägga av. Ja men rumpor är bara så himla allmänt fascinerande. Om vi inte hade haft rumpor, då hade vi inte klarat oss alls. Nu har jag legat ute i solen lite för länge, känner jag. Men då måste ni förstå att detta är en låt som jag har lyssnat på väldigt mycket i mina dagar. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. Now when a girl walks in with a itty bitty waist and a round thing in your face, you get. Men det var en fras i låten som jag aldrig riktigt förstod, men ändå alltid hängde på och sjöng, för att jag tyckte väl, ja, det är väl allmänt nice med limonad. I like big butts and I cannot lie. All other girls dancing on when a girl walks in with a bitty bitty waist and a bump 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 bust and a bump. Och på tal om helt irrelevanta låttexter, bara lyssna på den här. The story of my life, I take her home, I drive all night to keep her warm in time. All min respekt för One Direction försvann under dessa 4 dagar som jag hade denna felhörningen. Alltså jag har ju alltid tyckt att One Direction är ett fint och ganska mysigt pojkband, men när jag trodde att de sjöng detta så började jag ifrågasätta deras image lite grann. The story of my life, I take a home, I drive all night to keep her warm in time. The story of my life. Snälla, skaffa hörapparat, Kristina. Och någon som också fick en ny image i mina ögon var Katy Perry när hon släppte sin låt Dark Horse. So you wanna play with magic. Boy, you should know what you're falling for. För att det krävdes bokstavligen 20 gånger för att förstå att Katy Perry sjöng Magic. Och inte, ja, ni får höra själva. So you wanna play with my dick. Boy, you should know what you're falling for. Ah, det här blev väldigt barnförbjudet nu. Hejdå. Det kanske är bara jag som är nasty minded. Och förresten, jag antar att väldigt många av er har hört den här låten. Och förutom rumpor så är min andra stora passion här i livet mat, vilket jag såklart lyckades blanda in även i denna låt. All the way to serenade you, doing it natural style. Hörrni, jag är ledsen för att nu kommer jag förstöra antagligen en av världens mest klassiska låtar för er just nu. Celine Dion, My Heart Will Go On. The heart does go on.
låtar så förstod jag genast i denna låt att jag måste ha hört fel. Men det gick bara inte att ignorera min fellyssning. Near, far, wherever you are, I believe that the hot dogs go on. Ja, men på riktigt, det kan väl inte bara vara jag? Och sist men inte minst, fast hon kanske är minst för att hon är relativt kort, men varför heter hon då Grande efternamn? I alla fall, här har ni Ariana Grande. Och nu måste jag erkänna, det faktiskt är fritt fram att bojkotta min kanal, för nu kommer en felhörning som till och med jag tycker är helt fruktansvärd. För jag trodde på fullaste allvar att det var detta Ariana sjöng när jag hörde låten för första gången på radio. Fuck a zombie, fuck, fuck, fuck a zombie, fuck us, fuck a zombie, fuck, fuck, fuck a zombie, fuck us. Sådär ja. Och på tal om felhörningar, jag ringde till vårdcentralen senast igår och beställde en tid för hörundersökning de nästkommande veckorna. Det här är väldigt sorgligt. Ifall ni har egna fellyssningar så får ni jättegärna lämna dem här i kommentarsfältet, så kan vi tillsammans skratta åt dem och äta vaniljglass ihop. Fast om man är laktosintolerant så kan man inte äta vanlig vaniljglass och då blir det problem, då måste vi köpa is. Varför ska jag alltid förstöra allt? Ifall ni tyckte om videon så får ni mer än gärna trycka på tummen upp, för då blir jag jätteglad. Och glöm inte att kommentera och prenumerera, och så hörs vi nästa vecka. Är ni med på en big bang?